Och nu ska vi prata lite om socialt företagande utifrån Tillväxtverkets perspektiv. Regeringens strategi för socialt företagande har funnits i 3 år. Hur ser egentligen framtiden ut för socialt företagande i Sverige? Och två som har riktigt, riktigt bra koll på det, de är med oss idag. Det är Rebecka Hinn och Eva Karlsson som har jobbat med Tillväxtverkets insatser för just detta med socialt företagande. Jag skulle säga välkomna hit, men ni är inte här utan ni är med på länk. Så jag säger hallå, hallå, var sitter ni någonstans? Ja, hej! Tack så hemskt mycket för att vi får vara med. Vi sitter i, eller jag, Rebecka Hinn, sitter i Landskrona. Var sitter du, Eva? Jag finns på Gotland. Här regnar det jättemycket. Ja, och vi kommer ju som sagt från Tillväxtverket och har under de senaste åren arbetat just med ett regeringsuppdrag att främja socialt företagande och samhällsentreprenörskap. Så vi tänkte dela med oss av våra kunskaper från uppdraget och olika insatser under uppdragets gång. Och även ge exempel på hur vi tror kan vara bra vägar att jobba framåt. Då kan vi ta nästa bild. Först lite om Tillväxtverket och vilka vi är. Vi är ju en nationell myndighet som i normala fall, om man nu ska säga så, i det gammelnormala fallet finns på 9 regioner, eller 9 stycken kontor runt om i landet. Men idag, med tanke på det nya normala, så sitter vi som sagt utspridda över hela landet. Och det funkar faktiskt rätt bra det också. Vi arbetar för en hållbar tillväxt. Och det gör vi genom att bland annat stärka en mångfald av olika företag och företagare. Och vi jobbar med regional utveckling också. Och det gör vi genom bland annat kunskap och nätverk och finansiering. Hållbar tillväxt är ju direkt kopplat till de globala målen och Agenda 2030. Och det här är någonting som alla företag och alla organisationer behöver jobba mot. Allt annat är ju ohållbart helt enkelt. Kan vi ta nästa bild? Idag är det inte längre försvarbart att fortsätta med business as usual, utan vi vet att vi behöver både social och miljömässig hållbarhet för att även få en långsiktigt hållbar ekonomisk tillväxt. Och det är en viktig insikt som vi ser bland stora aktörer. Vi har ju hört IKEA idag till exempel. Och även inom regioner. Man pratar mycket om hållbar regional utveckling. Men vi ser det också bland unga som Tove på SFO berättade innan. Att det, och även var det mer som berättade just om ungas, men unga, ung företagsamhet och så vidare. Berättade om att idag så har man någonstans med sig det här tänket från början när man startar ett företag. Och det är ju väldigt hoppfullt. Det är bra, vi behöver det. Och jag tror nyckeln ligger just där att man inte ser att det ena utesluter det andra, utan snarare att det ena, social och miljömässig hållbarhet, är en förutsättning för en långsiktig ekonomisk tillväxt. Och kan vi ta nästa? Vi behöver ställa om och vi behöver alla krafter. Och samhällsentreprenörer, sociala företag är katalysatorer i det här arbetet för en hållbar utveckling. Och därför behöver vi också lyfta in hållbarhetsarbetet på samtliga nivåer. Och det här är någonting som är högaktuellt över hela världen. För att skapa just en hållbar tillväxt så behöver vi fler företag som bidrar just till sociala och miljömässiga samhällsvinster. Och det är just det som vårt arbete med socialt företagande och samhällsentreprenörskap främjar. Och vi ser att de här hållbarhetsfrågorna blir allt viktigare egentligen överallt. Både för befintliga företag och som sagt yngre som vi nämnde innan. Och sociala företag och samhällsentreprenörskap med sin bredd egentligen av olika lösningar på samhällsutmaningarna. De hjälper oss att uppnå Agenda 2030. En del ser till och med Agenda 2030 som en enda stor upphandlingsmöjlighet egentligen. Och det har vi pratat om innan också.
Och sociala företag är egentligen dubbelt smarta i och med att utöver att de bidrar till statskassan som vilket företag som helst, så bidrar de med just de här lösningarna som vi gemensamt har i samhället. Dubbelt smart. Och precis som Hanna på Västra Götalandsregionen sa innan, så eftersom vi ska arbeta för att varje skattekrona används effektivt, så är det ju en väldigt smart investering att lägga dem också i socialt företagande. Där pratas lite om EU-nivån och jag vill också lyfta att där händer det väldigt mycket. I EUs recovery plan, alltså i återställningsplanen som finns nu med tanke på coronapandemin, så finns samhällsentreprenörskap och den sociala ekonomins vikt med. Bland annat nämner man det i relation till vikten av nya framtida skills, alltså vilka förmågor är det man behöver ha inom framtidens arbetsmarknad. Där vet man att samhällsentreprenörskap är väldigt viktigt. Det pågår också ett arbete med att ta fram en action plan för just den sociala ekonomin. Just för att ytterligare visa på att det här är en nyckel för att kunna nå hållbarhet även framöver. Eva, vi har ju lite bättre bild av socialt företagande i Sverige också. Yes, om ni byter bild här då. Jag vill bara tacka för att vi får vara med här. Det är jättekul att få vara med även om det är på distans. Jag har ju varit på Stora sociala företagsdagen många gånger men och saknat att prata med folk så här som man brukar göra annars. Ja, men det vi har gjort är att vi har gjort bland annat. Vi har gjort en kartläggning av socialt företag genom alla våra projekt. Och det är ju så att socialt företag är ju en väldigt brokig blandning. Så vi tänkte att vi ville visa den här bilden först. Alltså genom projekten och de kontakter vi har vi hittat nästan 2000 företag. Det finns ju andra, till exempel Malin Gavell på Södertörns högskola har tittat på ett annat sätt. Hon har tittat på företag som levererar tjänster till kommunerna till exempel. Hon har hittat 3000 företag. Så det finns olika sätt att titta på det här. Det vi har gjort för att få en lite bättre bild är ju att fråga de kontakter vi har helt enkelt. Vilka företag har ni sett och har ni kontakt med? Och då ser man ju att 26% av de socialföretagen som man har mappat i den här kartläggningen, de jobbar inom arbetsintegrerande tjänster. Och 20% jobbar med lokal samverkan. Medan vi har ganska många som mer jobbar inom vård och omsorg. Eller inte, vi har inte hittat så många som jobbar inom vård och omsorg och skola, ska jag säga, som man har hittat i den här andra kartläggningen. Då. Och det tror jag beror på att man har bedömt lite olika när man har tittat på det här. Men det är i alla fall intressant att se liksom att det är en sån spridning på vad man gör. Nu kan vi ta nästa bild. Utifrån liksom, det som Rebecca pratade om innan om Agenda 2030 och att man säger att socialföretag jobbar med väldigt många olika välfärdsfrågor, så tog regeringen fram en handlingsplan 2018. Och det är viktigt, precis som Lena Micko, civilministern, sa förut, att tänka att den här handlingsplanen, den fortsätter att finnas. Det som hände efter handlingsplanen var ju att Tillväxtverket och Vinnova fick ett uppdrag för att vi skulle få lite fart på den här handlingsplanen. Och nu är de här uppdragen snart slut. Så nu är det mycket upp till alla er andra att fortsätta jobba med den här handlingsplanen. Vi tänkte fortsätta prata om liksom utifrån de här områdena som man pekar på i handlingsplanen, vad som har hänt. Och de områdena handlar ju om behov och efterfrågan. Att skapa en marknad, att helt enkelt se till att det blir mer affärer för sociala företag. Det är ju det man lever på som företagare. Att vi ska stärka företagsrådgivningskompetensen, att det behövs bättre tillgång till finansiering och att man mer behöver mäta effekterna på sin samhällsnytta på ett bättre sätt. Och att vi behöver utveckla kunskap och mötesplatser. Ta nästa bild då. Om man då tittar på vad som liksom har hänt med att bredda marknaden, så tycker jag att det har hänt faktiskt väldigt mycket. Det är väl det som de flesta insatserna i vårt uppdrag har gått ut på. Det är att man ska se till att få fler affärer med sociala företag. Både med offentlig sektor och med övriga näringslivet.
Och för, som flera har varit in på som har pratat tidigare idag, så händer det faktiskt en hel del inom upphandlingsområdet. Att man kan ju använda upphandling för att inte bara köpa kaffe eller vad det nu är. Men man kan samtidigt få liksom annan samhällsnytta. Så det tycker jag är ett område som har utvecklats mycket. Och det säger både vi och de som jobbar på upphandlingsmyndigheterna med de här frågorna. Och det tycker jag är jättespännande att det finns mycket att göra där. Och SKR, alltså Sveriges kommuner och regioner, har ju med att jobba med att ta fram en handbok till exempel för att kommunerna ska bli bättre på att jobba med de här. Jobba med att göra affärer med sociala företag. Och vi har till exempel IKEA och Jalla Trappan som var uppe tidigare, som gör ett jättebra exempel på hur sociala företag och övriga näringslivet liksom kan göra affärer med varandra. Ta nästa bild nu. Så har vi ett annat exempel, och det är Byggvästa. Den här bilden är från en film som ni kan titta på. Och Byggvästa är ett byggföretag som från start när man planerade byggandet av ett område i Rinkeby hade med sig alla trappan för att se, liksom, för att få till ett café och en mötesplats i sitt område. Så nu tar vi nästa. Som Rebecka ska prata om. Ja, precis. Och då kommer vi in på område 2 i vår strategi, och det är just den ökade företags- och rådgivningskompetensen. Och där har vi valt att dels fortsätta egentligen att förstärka det arbetet som skedde i det tidigare regeringsuppdraget som var mer inriktat mot arbetsintegrerande sociala företag, alltså ASF. Där det har varit fokus på ASF-konsortier och också att fortsätta utveckla den här certifieringsmodellen. Vi ser också att det har varit ytterligare fokus på säljbolagen. Det har pratat om social trade innan, och det finns också till exempel SET i Östergötland. Just det här att jobba tillsammans ser vi viktigt, inte bara för de sociala företagen själva utan också kunderna önskar det, som vi hörde Ann-Sofie berätta innan från IKEA. Och även rent i lobbying, alltså att lyfta frågorna rent politiskt, så efterfrågade även Lena Mikko det. Vi har också på G en handbok i bygdebolagsutveckling via Companion Sverige i samarbete med Hela Sverige ska leva och Sveriges lantbruksuniversitet, och den ska vara färdig när som, tror jag. Vi har delat ut över 40 checkar, tror det var 45, eller hur Eva? Ja. Yep. Och även haft fokus på affärsutveckling inom idéburna välfärdsaktörer, där Famna har drivit det projektet. Och så ser vi också någonting väldigt positivt, att olika konceptinitiativ kring att samverka mellan olika rådgivarorganisationer, olika främjare som finns lokalt och regionalt, sker i allt större utsträckning. Och där kan man bland annat nämna det här exemplet med en social business board. Så om vi tar nästa sida, nästa slide. Det här är från en film som vi precis också har tagit fram, där social business board uppe i Umeå i Västerbotten berättar hur de gör. Och på bilden här ser ni Almi som sitter tillsammans med Companion, Venture Cup och då samhällsentreprenör, alltså det sociala företaget som får rådgivning på ett bräde med flera olika rådgivarorganisationer. Och det fina med den här typen av samverkan är ju att det inte bara är positivt för entreprenören som får allting samlat, utan den fina extra effekten som framförallt rådgivarna har sett är ju att de lär sig så mycket mer om varandras verksamheter och kan tillsammans fylla de luckor som finns. Då kan vi gå vidare till nästa slide. Det tredje området som vi då har arbetat med är finansiering, och där började vi med att göra en kartläggning 2018 och lämnade därefter in en rapport till regeringen om vilka behov som finns kring utveckling av olika finansieringslösningar. Förslagen har tyvärr inte landat ännu, men det vi jobbar med just nu är att komma med inspel till Europeiska regionala utvecklingsfonden för då nästa period som sträcker sig ända till 2027. Så där hoppas vi att några delar kommer att landa. Vi har också haft flera projekt, både regionala och strategiska, som vi då delar upp dem i, som har jobbat med att utveckla olika sorters finansieringslösningar. Och ni har ju hört Sven Bertilsson här, som bland annat från Companion Sverige,
som har berättat om deras investeringsfond. Och det finns även GU Ventures som tittat också på hur man kan koppla fler investerare till sociala företag oavsett företagsform. Och tar vi nästa bild så har ni ytterligare ett exempel som vi också har hört om med mikrofonden, där vi har haft satsningar kring att få fler och starkare mikrofonder i och med att vi ser att de är väldigt viktiga. Då kan vi hoppa vidare till nästa bild. Effektmätning är ju det fjärde området som är viktigt att arbeta med i strategin. Vi säger det att man måste på någonstans visa på samhällsnyttan för att kunna använda resurser någonstans där de mest gör nytta. Och den här bilden som Effektfullt har tagit fram visar ju någonstans vad det är vi vill få bort. Vi vill inte ha det här spillet av skattemedel, av våra gemensamt insamlade medel, utan vi vill att de ska gå till att helt enkelt fylla luckorna som finns i vårt samhälle. Och där har vi bland annat tillsammans med Vinnova hjälpt till att finansiera uppstarten av Effektfullt, som är en ideell förening som egentligen vem som helst kan vara medlem i. De har flera hundra medlemmar redan nu efter lite över ett år. Där regioner, kommuner, företagare, enskilda samhällsentreprenörer kan vara medlemmar för att ta del av kunskap om effektmätning och olika modeller som man kan ta hjälp av. Och det häftiga vi ser nu också är att när vi började uppdraget så var det mycket fokus på att man pratade om vikten av effektmätning. Men det var inte så många som gjorde. Men det vi ser nu är att allt fler har provat. Vilket är väldigt roligt. Och några av dem som har provat, om vi tar nästa bild, är bland annat Svensk Elitfotboll som faktiskt har ett projekt hos oss också. De har då tagit fram en film kring effektmätning där de visar på att man kan spara in 1,2 miljarder till samhället genom sina insatser för arbetslösa. Och då tänker folk, oj, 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 det där måste ju varit en väldigt ambitiös effektmätning. Och ja, det var det. Och jag tror det viktiga här, när det gäller om man nu sitter som social företagare och tänker, ja, det där kan ju vi inte riktigt göra, så behöver man heller inte börja så ambitiöst med effektmätning. Utan i en film som vi har precis tagit fram också, tillsammans med Effektfullt, så visar vi på en effekttrappa. Där man kan egentligen börja med de första trappstegen. Det är lika bra. Så börja någonstans där ni står och ta det första steget. Så kan man avancera vidare senare. Kan vi gå vidare till nästa och hoppa över till Eva? Ja, ett område som vi ser har utvecklats jättemycket som jag tycker är väldigt spännande, det är det här med kunskap och mötesplatser. Alltså det utvecklas ju många olika nätverk och vi har väldigt aktivitet i sociala medier. Vi har en Facebookgrupp med över 800 medlemmar och där det liksom kommer inlägg i stort sett varje dag. Det är jättebra tror jag, för den här nätverkandet och dialogen med varann är ju en stor möjlighet för att hitta lösningar tillsammans och att påverka tillsammans. Vi har ju sett att det växer upp ganska många lokala och regionala nätverk, liksom lite kluster av sociala företag eller nätverk mellan de som vill liksom främja den här utvecklingen och så. Och jag tror att den här organisationen liksom inom sektorn, att sociala företag själva tillsammans organiserar sig och påverkar, tror jag är jätteviktigt för att få liksom en röst och en påverkan både på politiken och på det som händer liksom inom myndigheter och kommuner och så. Så behöver man synas och höras mycket. Och det behöver man göra tillsammans. Och jag tycker att alltså Scopi, som har funnits för arbetsintegrerande socialföretag i många år, jag tror att man har organiserat sig på det sättet. Ja, det är det som gör att ASF är en grupp av sociala företag som syns mycket. Effektfullt, som Rebecca pratade om förut, är ett jättebra exempel. Och det finns ju med den här National Advisory Board for Impact Investing som jobbar med finansieringsfrågan, som är uppbyggd på ett samma sätt som Effektfullt, med organisationer och privatpersoner som tycker att finansiering till socialt företagande och för impact är jätteviktigt.
Sen finns ju Mötesplatsen social innovation som är ett nätverk mellan universitet. Och där påverkar man ju forskning och man skapar nätverk regionalt och så. Och det är ju mer viktigt att synas i forskningssammanhang. För att man ska kunna visa, liksom, är det här så himla bra som vi säger? Så att jag tror att det här nätverkandet och organisationen inom sektorn är jätteviktigt. Och det är Lena Micke var med inne på det, att ni måste visa att ni finns. Ni måste påverka politiken. Så det är bara att uppmana er att fortsätta jobba med det framåt. Ett annat exempel på det här med mötesplats och nätverkande och kunskapsspridning framförallt är ju det som Sveriges kommuner och regioner har gjort. Liksom i fredags hade man en konferens med över 500 deltagare från kommunerna. Och det är ett jättebra sätt att liksom sprida kunskap och den handbok de har tagit fram och så. Både gott för framtiden tycker jag. Det ska bli mer affärer. Så jag tänker att det vi behöver tänka på framöver, det är ju att se socialt företagande som ett verktyg i hållbar tillväxt och hållbar utveckling i det arbetet. Att liksom socialt företagande kanske inte är en special nisch så här, utan det ska in i det mycket arbete som man håller på med både i offentlig sektor och i näringslivet för att vi behöver ställa om samhället och för att uppnå målen i Agenda 2030. Sen har Rebecka några avslutande tips på nästa bild här. Vad ska ni nu göra allihop där ute i landet? Ja, och innan det så tycker jag de ska få se den här bilden bara. Det är lite häftigt med SKR spridningskonferens som var förra veckan, för att det är över hälften av Sveriges kommuner och majoriteten av våra regioner var på plats. Mm. Det är rätt, de fick till och med tacka nej till ungefär 200 som hade anmält sig. Och det visar verkligen på ett jättehäftigt intresse. Och den gula delen där till höger så ser ni ju de som var med, vilka områden jobbar de inom. Och där ser ni att det är ju en jättebredd. Häftigt som tusen. Och nästa slide där som ser ni just det som... Det är en bild. Man måste tänka på så mycket. Precis. Det där är just med ett verktyg. Ha med det. Ni är sociala företag ett verktyg för hållbar tillväxt och hållbar utveckling. Och kommer vi vidare till nästa slide där. Så tänker vi så här att ni som sitter med och lyssnar nu, ni kan säkert känna igen er i någon av de här kategorierna. Är ni, och det är just där, och vad kan man göra? För att det är rätt skönt att få någon mer såna här uppmaningar, men det här kan jag göra utifrån mitt perspektiv. Och det vi har sett utifrån uppdraget är att de här delarna kan vara bra att satsa lite extra på. Så är du politiker, så se gärna över vilka styrdokument ni har. Vilka lokala regionala strategier. Och står socialt företagande med där? Står social innovation med? Står samhällsentreprenörskap med? Gör de inte det, se till att få in de orden helt enkelt. För det spelar roll. Det ger någonstans en ryggrad för att kunna jobba vidare med frågorna senare. Är du en ledare eller en chef, så är det viktigt att man prioriterar hållbarhet samtidigt med andra mål. Inte efteråt. Eller vid sidan om, utan integrerat samtidigt. Är man en tjänsteman så är det viktigt det här med modet. Jag vet själv, jag var inte inom offentlig sektor innan. Men när man kommer in till offentlig sektor så är det... Man känner tyngden av att ta hand om skattemedel på ett så bra sätt som möjligt. Och då behöver man också ha ett extra stort mod att ändå våga tänja på gränserna. Så testa nya samarbeten och arbetssätt med sociala företag. Är man upphandlare, så se till att använda social hänsyn och reserverade kontrakt och reserverade upphandling. Använd alla de möjligheterna som finns inom LOU, för det finns väldigt mycket. Och där kan vi tipsa om att Upphandlingsmyndigheten, som Lena Micke pratade mycket om innan, de har ju en frågeportal, tror jag det heter, som är väldigt duktiga på att svara kring frågor. Och en av dem som svarar är Erika Hansens, som har jobbat just med socialt företagande. Så använd dem som stöd för att bolla frågor. Är du företagare, så bygg samverkan med andra företag. Men också tillsammans med kommuner och andra företag. Och är du främjare eller rådgivare, så någonstans utgå från er egen verksamhet och se hur kan vi bredda ytterligare.
Man behöver se över kanske vilka frågor och vilka råd man ger. Är man uppdaterad kring hur läget ser ut idag för företagare? Är du finansiär så kan man fråga sig kring eller resonera lite kring hur man ser kring risk. Är det en stor eller en liten risk att man är många ägare till exempel? Det råder ju lite olika meningar kring det. Man behöver också fundera kring hur man ser på vad som är ett företag. Och också kring vinst och överskott. Är ni sociala företag så igen, egentligen samma som för övriga företag, bygg samverkan och framförallt visa också på hur ni bidrar till hållbar utveckling, alltså de globala målen och vilka tjänster ni kan leverera. Kan ni tydliggöra det så får ni också en gemensam målbild med de som arbetar för regional utveckling. För att vi behöver alla jobba mot de globala målen idag. Och är man då myndighet eller stat som vi är så är det ju vår roll att någonstans fortsätta också lyfta vikten av området och koppla samman och öppna upp. Och för oss alla, ett medskick till oss allihopa, så är det att någonstans ta hjälp och inspireras av de som redan har gjort. För att idag har vi väldigt många som redan har gjort. Och det är faktiskt riktigt härligt att tänka på. Ett område som bubblar. Så tar vi nästa slide så säger vi tack så mycket för oss. Rebecka och Eva, tack jätte. Vilken fantastisk summering av dels av vad som har hänt och vad vi kan göra tillsammans. Ni får en varm applåd härifrån Göteborg. Mm.